Hej, välkommen tillbaka. Efter att vi har gått igenom funktionsbegreppet så hoppas att ni kommer ihåg vilka funktioner som vi kommer att studera i matte 1b, och matte 2b och matte 3b. Det första att vi kommer att studera mycket är linjära funktioner. Ser ni den här stjärna där. Det står i er bok att det här begreppet linjär funktion definieras på ett annat sätt på högskolenivå, till exempel i linjär algebra. Men vi nöjer oss med den här definitionen, funktioner av typen y är lika med kx plus m. Där k och m är konstanter kallas linjära funktioner. Jag skulle kunna visa hur den ser ut i grafen då till exempel. Om jag tar fram GeoGebra här så har jag skrivit funktionen. Som ni ser här nu är det 1x plus 1 heter det ju nu. Ändrar jag k till exempel till 2. Så, nej, inte 2. Den vill inte. 2,55 istället. Så ser ni vad som händer när man ändrar k. När det är negativ så den sjunker. Och det är positiv, den går uppåt. Och m hittar man bara i x-axeln. Den bara går upp och ner. Okej. Det k kallas vi upp ibland k-värde. Eller lutning heter det också. Eller riktningskoefficient eller förändringshastighet heter det också. Okay. Lutning, varför det? Som en, känner ni igen kanske, det ser ut som en, heter den, stege, trappa. Så. Så de har samma lutning, annars går det inte. Så. Så ju högre k, det blir desto brantare. Det spelar ingen roll om det är på negativ också. Det blir brant också. Så om ni har 1 till exempel. Här är 0,2 som ni ser. Det är inte så brant. Då blir det brantare. Okej? Okay? Som sagt, m är bara i y-axeln. Den kommer inte ifrån den. Som ni ser när jag ändrar. Så ser linjära funktionen ut. Antingen de kan se ut så här. Så, det betyder k är mindre än 0, alltså negativ. Den kan se ut så. K är större än 0, alltså positiv. Det kan se ut så, alltså rakt. Så k är lika med 0. Okej? Grafen är en rät linje, står där. Det är inte krokiga linjer som ni kommer att studera mer lite senare i det här kapitlet då. Okej. Ska vi titta några exempel som finns? Graferna visar kostnaderna. Eller kostnaden för att hyra en windsurfingbräda hos två olika företag, Alvin Surf och Våg och Vind. Beskriv med ord sambandet mellan hyrtid och kostnad hos de två företagen. Så vi ska titta på Alvins tid då. Alvins Surf. Den röda. Så betalar man bara den man har använt för mycket per timmar. Om jag kan använda här då 300 i 2 timmar, det betyder att det ska vara 150 kronor per timme. Och den här förändringshastigheten
Är det det vår k? Så vår k är 150. Så om vi har y är lika med kx, är det med m. Vårt m är 0, ser ni där att den började där. Det är proportionellt heter det. Så har vi y är lika med 150x. Om vi tittar på våg och vind då istället. Våg och vind. Så ser vi att förändringshastigheten kan vi räkna först genom att vi tar bort fasta avgiften. Alltså 50 är fast avgift. 50 kronor. Så om vi tittar på där då. Det är 250. Tar vi bort fasta avgiften så är vi 200. Så har vi 200. Alltså 250 där här. Men vi började från 50, så 250 minus 50 är 200. Dividerat med i 2 timmar så har vi 100 kronor per timme. Så har vi y är lika med 50 fast avgift adderat med 100 kronor per timme. Så den här 50 här fast avgift det är vårt m. Och sen har jag gjort samtidigt också vilka funktioner beskriver graferna. Ska vi titta en till? Höjden i centimeter av en planta kan under en period beskrivas med funktionen som ni ser där nu då. Där x är tiden i dyn efter planteringen. Så har vi a där. Hur hög är plantan 5 dyn? Alltså det här är vårt x då. Så har vi y är lika med 6 är därmed 0,5. Multiplicerar med 5 dyn. Så har vi 6 är därmed 2,5. Så har vi 8,5. Och det är centimeter vi pratar om. Så efter 5 dyn. 5 dyn efter planteringen menade jag. Och det är 8,5 centimeter. Och i b då ska vi tolka värden 6. 6 är det. När man köpte planteringen då, plantan menade jag, det är 6 cm redan då från början. Och den skulle växa 0,5 cm varje dyn. Så är det. Så jag stannar där. Kom ihåg bara att vi har hela tiden här, y är lika med kx, adder med m. Och den här k är förändringshastighet. Om man börjar med i hela tiden, dividerar med x. Hela tiden det. Okej? Det går bra att börja med den, än så länge. Ja, det känns inte så bra. Förändring i i är förändring i x. Kan vi tänka. Också. Men ja, jag vill inte komplicera saker och ting. Men det går bra att tänka på att man börjar först med y och sen dividerar med x. Samma som vi gjorde här innan. Här. Till exempel den röda Alvinstor. Så vi tittade på 300 först, dividerar med hur många timmar. Alvinstor är lite enklare därför att det börjar från 0. Men om det gör inte det, så man måste ta skillnaden, alltså 250 som våg och vind, minus 50 först. Och sen dividerar man med x fortfarande, som är 2. Kom ihåg det bara så klarar ni ganska bra. Okej? Och jag ska gå igenom alla uppgifterna i boken som vanligt. Ha det bra.